Kärv stämning på scenen. Jag har försökt dela ut att jag fick onda ögat av en kvinna. Nej, fick du knappast. Va? Jag ska säga, ska du ha en tid på mig? Nej, jag snackar så mycket. Hon har ju fått glas. Ja, vitt, rött vin, två glas vitt. Jag försökte klinga på henne till en glas. Ja, var det så? Vill du inte ha mer? Det är okej, ska jag säga då. Jag börjar bli god stämning här nu, jag börjar bli varmare. Jag börjar gilla människor helt plötsligt. Precis. Ja. Då har det gått långt. Det gått ja, då är det jävligt illa ute. När jag liksom inte ens börjar ogilla folk. Jag är lite ogilla henne där nu, för att de har lite blivit tyst. Du måste slappna av lite, det är ju Stockholm här. Det är liksom en sport här att tycka illa om. Det här är inte Göteborg, man är inte god gubbar bara. Och bara tycker att allting är gött. Man är... Fan, det är paggan! Du? Ja. Sitt och håll koll så att den här rullar liksom. Du är mycket bra på micromanagement. Jag kan ju säga att det där är inte världens bästa kameranställning, för du har ganska mycket luft till vänster. Du kan jo, men det är för att jag ska stå där. Ja. Jag. Men du kan inte du stå där också? Nej. Du kommer ju med alla, så slipper du stå liksom mitt i byn. Du är ju det minst intressant. Klart jag står här. Du står i skuggan. Vad hade din tråk varit för fan? Din tråk hade varit värdelös utan mig. Hej och välkomna till den här avslutande paneldiskussionen som där vi rundar av den här tillställningen. Och jag ska säga först, vi har inte så mycket jämfört med, men vi har slagit besöksrekord i alla fall jämfört med förra året. Nu senaste året så var det 877 besökare eller något sånt där som har klivit in under det här. Så det är ju fantastiskt att intresset är så stort. Förra året så var det knappt 700. Jag vill börja med att tacka mina medarrangörer. Nu är inte alla här inne. Adrian är en. Adrian kommer ihåg. Joakim Berggren, Roland Olsson som har hjälpt till att göra möjligt. Och sen så vår huvudpartner Brundgård och våra partners Spiga 3 och Optiman London som gjort det möjligt att hålla den här tillställningen. Nu ska vi snacka hur man kan få fler att köpa den här typen av skor. Då har vi med på scen, vi börjar från höger, Dennis Boström från Södermalms sko- och mikroservice, skomakare. I vilken generation är det? Många tror att det är fler, men det är bara andra. Det är bara andra? Ja, jag har tredje på gång. Ja, precis. Och fjärde har jag. Ja, det är det också. Det är ovanligt. Sen är Magnus Eriksson som grundar av Intelligente. Jag är vd på Kavat. Och sen Mikael Petersson som är... Vad är din titel på Hammargruppen? Skomaka. Du är skomakare från början, ja, precis. Men nu gör du allt möjligt. Precis. Hammargruppen har ju då sitt presentation till Coffee & Jones och Chini och Safin och lite andra märken då som är grossister. Och sen Kia Holmberg från Ritzo och NK Skor. Stort välkomna till er allihopa. Jag tänkte börja med att ställa samma fråga som jag ställde förra året till de där. Vad var det som fick er att börja intressera för skor? Nu är det så att jag har alltid jobbat med skor, det är liksom det jag har gjort. Och det var ju, eller när jag gick i skolan så kom jag ihåg att min lärare frågade mig vad det blir när det blir stor. Då skrev jag på lappen inköpare och så lämnade jag in den lappen. Och den där läraren hade sin mans dotter som då var inköpare på Åhléns på skolavdelningen. Och då fick jag en fri plats där och sen var jag kvar där och blev mig nära. Så att det var en slump, men jag visste inte att jag ville bli inköpare. Och att det blev skor, det kanske var mer en slump. Vad var det för dig? Pengar.
Pengar. Ja. Fan vad du hade researchat på det. Jag började i restaurangbranschen, i restaurangskolan. Och hade egen cateringfirma och sen tog man bort skatteregler och ändrade avdragen och bara 90 kronor när man ute och äter. Så hela mina fans är det så. Så att jag köpte en små grej av min svärfar, gick som en lärling där. Och då kom jag också på att han går inte heller att tjäna pengar. Så skor alldeles för billigt i förhållande till vad det kostar att reparera. Så att jobba en timme i Sverige var du tvungen att ha 500 spänn för den moms och liksom leva. Och när du då kunde köpa ett par skor för 399, då ska jag kunna klacka dem och ta 300 kronor för klackningen. Så min grundaffärsidé var att hitta skor som är så bra så att det lönt att reparera det. Men det fanns ingenting. Detta är 86. Och då fanns det ett märke i princip i Sverige, med Church, och de sålde ungefär 3000 par. Och det blev ju inte någonting till att skomaka och reparera. Så att jag tog kontakt med engelska ambassaden. Det funkade inte att... Det var inget internet precis. Och engelska ambassaden hjälpte mig med adresser. Så tog jag min Volvo 740 och åkte över till Göteborg Harwich. Och sen körde jag runt i alla fabrikerna jag var på. Kini var den första. Sen var jag på Sanders, sen var jag på Sagan, sen var jag på Grandson. Sen satt jag med min... på min bed and breakfast och hon den här husfrun sa att jag gick i skolan med en som gör skor här nere i Rushden precis utanför Northampton. Han heter Chris Spencer. Och jag ska ringa ner till han. Hon ringde ner. Vi åkte ner på morgonen och kommer in till Chris Spencer och det var precis det jag letade efter. En passionerad människa som gjorde riktigt, riktigt bra skor. Startade 1911. Så började med John Spencer. Jag åkte ut till skomakarna, bland annat Jörgens pappa som sitter där, var en av mina första kunder i Borås. Jag fick med mig några av skomakarna. Det gick inte så lätt att sälja randsydda skor. Men så började det. Och vår idé var att om vi säljer en sko till någon som sen reparerade många gånger så behöver vi inte tjäna jättemycket på skor. Men vi kan tjäna på reparation och kunden kan tjäna på det. Så vi liksom ville tillbaka till så som det var på 50-talet. Man köpte skor och reparerade dem till och med att de kunde gå i arv. Och det var en grundaffärsidé. Och precis då var det inte så att man tjänade några jättemycket pengar. Det går bättre nu. Men det har varit en väldigt, väldigt rolig resa. Handlar man med NK, man sitter med Rosenborg, man sitter med Carol Carr och pratar. Och sen kommer sådana killar som du liksom, som tar tag i detta och presenterar det på nätet. Och Marcus från Uppsala har varit väldigt aktiv på nätet. Sen heter man Manolo. Så kommer det in fullt av unga män som alla de man ser här i butiken på Humlegårdsgatan. Där man träffar dem i skomakeriet i Helsingborg. Det är mycket, mycket trevligt att se så mycket unga människor som har så stort intresse. Att det är som vi liksom börjar pusha för då och få en sån genomslagskraft. Men är det fan att det ska ta 30 år? Bättre sätt än precis. Hur var det för dig, Magnus? Jag är ju femte generationen i min familj som jobbar med skor. Vi är från Kumla från början. Som en gång i tiden var ett stort skocentrum där man gjorde de skorna som du pratade om för 40-50 år, 60 år sedan tillbaka i tiden. Och jag har utbildats utomlands i Frankrike och sedan gjort en resa på 15 år i olika världsdelar och så. Sen 2005 så valde jag att komma tillbaka till Europa och satt igång en verksamhet i Italien och samtidigt i princip så klev jag in som delägare och ja, för att driva Kamat som då var den enda civila skofabriken i Sverige. Och det som är drivkraften det var framförallt spårbarhet och hållbarhet. Skor som håller längre än en säsong och skor som barn som när jag var liten man kunde ärva och låta gå vidare till småsyskon eller till andra barn. Och då när vi pratar värderingar så intelligent eller om det är Kavat eller vi har för ett år sedan dragit igång ett damprojekt. Det bygger på det och det är hållbarhet och har man jobbat med skor så länge som jag har gjort det är faktiskt nästa år blir 30-årsjubileum. Då har man sett både det ena och det andra och det är väldigt bra för det är bra att kunna reflektera bakåt på vad som var. Man kanske inte är så stolt för som man är mycket stoltare för vad man gör idag, om man säger så. Dennis då? Jag är far i samma skomakeri. Jag var egentligen den här som aldrig skulle jobba med skor, för jag hatar skor när jag var liten. Farsan var alltid på skomakeriet, han var aldrig hemma. Tyckte det var skittråkigt. Däremot så hantverk överlag tycker
börja plugga. Men vad fan ska man plugga? Om man vill vara hantverkare. Farsan behövde hjälp och på den vägen är det. Det är 12 år sedan nu. Jag har aldrig gjort något som är roligare. Det är ett hantverk på riktigt och det är egentligen hantverket som är mitt intresse. Det är inte skolan i sig. Om vi går över då på det ämne vi lite snackar om. Om man tar då, vad är liksom största utmaningen att få folk att välja att köpa kvalitetsskor som kostar ändå en del pengar? Vad skulle du säga? Jag tycker det som ni gör, många bloggare och internet och hemsidor och Marcus, internet är det som jag är motståndare till, absolut inte trodde jag. Jag var direkt otrevlig mot Karo Kahn när de kom till mig och frågade om dem. Alltså slut på. Och där har man ju en enorm möjlighet att sprida budskapet. Göra det som jag har stått varje dag. Jag kan prata med 30 personer. Och stå och berätta om balansutdelning, vinster, och kopp och längd. Och, liksom. Och sen har jag då tagit tag i skomakarna. Fått ut till dem. Man har varit hos er, ni står och sprider budskapet. Man kommer vidare. Och sen kommer nästa generation då och gör det på nätet. Och så är det 800 man som kommer en lördag och bor på hotell. Och gå och titta när man putsar sig. Jag tycker det är fantastiskt trevligt att det har blivit så. Och sen att det kommer en massa andra märken och det kommer bara göra att alla växer. Så jag tycker det är viktigt att det finns mycket märken. Jag tycker det är viktigt att det görs bra grejer. Jag tycker också det är viktigt att sådana som ni recenserar dem objektivt. Att man inte försöker rida på någon utan att man sorterar upp skor och berättar så här är detta, så här är detta. Jag var nere på mickan nu på skomässan. Jag tycker inte ett företag som startade 1707, ett spanskt företag. 1707, jag har inte hört talas om det, det är konstigt. Stod på deras logga, den här engelska. Och så frågade jag, startade ni 1707? Nej, vi startade 1901. Men varför står det 1707 i loggan? Ja, det var den 17-17. Alltså, så berättade jag det på Kini, så jag satt med Church-kusinerna William och Jonathan. Som är verkligen, liksom, de har bott i generationer. I skor och så, som verkligen var nummer ett ända till Prada köpte Church. Fantastiskt företag. Och de sitter lite lätt tillbaka och så, you can't buy heritage. Det är ju lite så det är. Du försöker och du vill liksom visa att du är ett gammalt företag och att du har hela den här traditionen. Och jag tror att det är det. Man måste lyfta fram mycket. Vilka är på riktigt? Hur gör man? Vi tar ju med kunder till England varje år och åker på fabrikerna just då. Här står Pelle och gör detta, han står Kalle och gör det. Ted har köpt in skinnen när man jobbat på detta i 50 år. Man liksom får ut det budskapet. Och de här filmerna som ligger på internet. På YouTube från många fabriker. När alla då de här unga männen får se det och man samtidigt tänker hållbarhet. Men du köper en grej, har den länge, reparerar den hos oss skomakare. Då får du ju någonting som är liksom ekologiskt hållbart också. Och även då större företag, stora skohandlare säljer detta. Så idag kan du hitta skor på Nilsson, säljer Lund till exempel. NK säljer, jag var där häromdagen och utbildade lite personal i att putsa skor. Men då ser du Allan Edmund, då ser Lund, då ser Pocket & Jones, då ser Church, vad har de mer ansett, Granson till exempel, som är en saga för sig. Att alla de finns på ett ställe och det liksom presenteras på ett ställe som NK. Och sen när du gör detta evenemanget, 800 man kommer. Man ser hur mycket intresse där är när någon lägger upp en liten kommentar om någonting. Till exempel har vi haft förmanarna i Bond-filmen Skyfall. Nu skrev de i Daily Mail, kommer på Bond-film nu igen som heter Spectre. Och där kommer då Pocket Jones vara med igen. Så att det liksom, och det planteras där, det blir jättegrej om det här att vi var i, att man hade randsydda skor i en Bondfilm och ringde från Dagens Nyheter till mig. Så sa de, du de här skorna som ska vara med, gick det verkligen till så att Daniel Craig kom in i butiken och sa att han inte ville gå i Tom Ford skor. Normalt sett så köper du produktplaceringen till. Så det vet jag om jag hade talat om. Så jag ringde över till Bondfilm. Så var det så att Daniel Craig propsade på att inte gå i Tom Ford skor när han skulle spela in Bondfilm. Ja, det stämmer. Jag gick köpet till, alltså hur fick de tag i skor? Ja, de kom in och så köpte de fem par i fyra olika modeller. Och så var det till slut man 1, 2, 3, 4 så det blev Daniel Craig. Och han ringde upp han på Dagens Nyheter och så sa jag så här är det. Ja, men det här vill vi skriva om.
Det här är intressant. Han hittar ett nyhetsvärde i den här sporten. Vad vill ni ha det? Ja, vi vill ha lite skor så vi kan fota. Vad vill ni ha dem? Ja, vi har dem imorgon. Var är de? Ja, de har jag här. Jag kommer upp. Så jag stod grejerna ut i bilen, satt mig och körde upp i Dagens Nyheter. Gick in och lämnade dem. Sen kommer det liksom ett reportage i Dagens Nyheter där man pratar om Handsynt. Om Bonn-filmer, om skomodeller och för både de märket också såklart. Vilken otrolig hype det blev kring det. Så jag tror just att även, ska vi säga, seriös journalistik som inte är vinklad eller köpt. Det värsta jag vet är de här tidningarna som kommer in och så här. Vi vill skriva ett reportage om er. Om ni köper fyra annons. Det kan ju vem som helst göra som pengar. Det är ju roligt. Det är roligare om du gör någonting som någon berättar om. Det var med i Dagens Industri. Du ska släppa in. Nej, men jag får fortsätta. Jag har skojat. Nej, men alltså, vi kan konstatera att vi har ju en våg här som har gått en tid. Alltså, det stod, alltså, om vi kollar 10 år tillbaka så var vi ju inte där vi är idag. Med den här kunskapen som visar att unga människor som är intresserade av kvalitetsskor och som har fokus som är väldigt pålästa. Det har vi ju redan idag. Men utmaningen som vi har, som jag då från ett retail-perspektiv, är ju att informera. Det kanske är så att våra säljare inte har den kunskapen. Alltså, konsumenten är mer pålästa än våra säljare. Så där har vi en utmaning. Personalomsättning och så, hur vi ska liksom få ordning på det och kanske skapa en ambassadör inom vårt företag som har liksom topputbildning inom kvalitetssegmentet som kan föra vidare så att allt finns där, för det tror jag är jätteviktigt. Så det är någonting ni jobbar på, liksom, att ha kunskapen? Ja, det kommer ju mer och mer viktigt, absolut. Och det måste vi jobba på. Och då kan man också få, jag menar, vi har ju en kund hos oss som har en plånbok som liksom kan klara dyraste skorna, men han kanske inte väljer det därför att han har liksom alltid köpt sina lågskor eller någonting annat. Men då kunskap hos personalen som kan påvisa alla dessa fördelar att en dyr sko kan faktiskt bli billig i slutändan för att det är kvalitetsmålning och sådär. Så det är en utmaning för att rita det, att få folk att köpa mer dyra skor. Om du, Dennis, om du skulle ha 30 sekunder på dig att förklara för någon varför den borde köpa ett par traditionellt konstruerade kvalitetsskor, så vad skulle du säga? Det första är att det blir billigt i längden. Bättre fotkomfort. Det är bättre för din kropp. Ja, det är de tre största grejerna. Du kan alltid reparera. Miljömässigt så är det jäkligt bra. Jag kan ha ett par skor i 10 år istället för 1 år. Där var det största grejen. Mm. Ja. Vad jobbar ni med för att få folk att satsa på välja kvalitet? Jo, vi försöker jobba väldigt mycket med event. Att flytta ut skofabriken eller flytta ut oss själva mer i där konsumenten befinner sig. Vi jobbar ju med alla våra koncept, men inte minst barnskorna, men att visa så mycket som möjligt och prata självklart med personalen som Kia var inne på, men också att skapa en miljö. Och nu har vi gjort det i Kumla där vi byggt en egen butik på 500 kvadrat, så det ska bli en upplevelse. Jag tror att vill man handla skor eller handla mat eller handla kläder så kan man göra det på nätet. Men ska man göra det fysiskt, då vill man åka till en destination typ NK eller någon annanstans där man vet att det finns mycket att välja på. Man har inte tid på att chansa. Utan det, och då, jag har rest väldigt mycket i bland annat Belgien. Eller det är ett land där man har väldigt stora butiker ute på landsbygden. Många duktiga handlare, de flyttade ut sina butiker från dyra cityvägen för att kunna jobba med varumärken och kunna jobba med mindre marginaler. För vad som händer nu med nätet, vi tror på, det är spårbarheten, det är att det trycks ihop. Om vi från 1970 till 2005 jobbade med att skapa luft och marginaler och royalties och allt vad det heter för att få
få James Bond att bära eller andra Formel 1-förare eller vad det nu kan vara att bära ett visst märke. Så nu med nätet så packas det ihop och då måste vi som en tillverkare gå ut och skapa en affärsmodell där det finns plats för alla. Men vi har inte kanske en plats att ligga på alltså konkurrera med H&M:s marginaler eller med alltså, ja, Gina Tricot och ungefär. Så vi måste hitta en affärsmodell som är, som vi säger i Japan, everybody happy. Från bonden som hade kossan till konsumenten som hade ett bra färdig pris. Att hitta den balansen är väldigt viktigt. Det jobbar vi väldigt mycket på. Både affärssystemmässigt, logistiskt och ut i retail. Vilka är liksom mina största kunder idag när du köper Hammarlupens skor? Idag är det män mellan 18 och 25. Väldigt, väldigt pålästa. Det är så 18 och 25, det är så pass roligt. Ja. När jag började var det 45, så var den klassiska kunden kom in. Inte alls så tekniskt begåvad i skor, utan de vill ha bra grejer och lita på sin skomakare och sin handlare. Idag är det mycket, mycket väl pålästa unga män som kommer in och kan allt om gelänkor och kockfyllnader och ränder och kvaliteter. Det är verkligen roligt att prata med dem. Och det, jag tror att sådana som du eller Marcus och alla de här som är på hemsidorna och orkar diskutera detta, jag klarar det bara ett par timmar. Som lärde för mycket kort. Ja, de här kan ju liksom hålla på. Vi har ju skomakare som inte sitter och pratar om skor liksom tre dagar. Vi har gått till England en gång om året och tar med ett gäng skomakare dit. Det är vissa som kan prata om skor och skotillverkning. Från de vaknar till de går längre hela tiden. Och det är ju, smittar de av sig. Jag kommer hem till oss på morgonen. Det är ju, jag tycker det är kul att skomakarna har spridit den här trenden. För att den sen blomstrat upp så här och den hamnar på alla möjliga andra och ni blir intresserade. Jag tycker det är fantastiskt roligt. Ett gammalt hantverk, något som har funnits alltid som liksom får en renässans på grund av det. Så ur skomakars perspektiv så är jag ju oerhört positivt att folk börjar tänka så här. Dennis, vilken målgrupp som ni inte säljer så mycket till idag, vilken målgrupp skulle du liksom vilja nå? Jag skulle vilja nå mer kvinnor. Mer ansedda skor för kvinnor. Det skulle vara skitkul. Större utbud till dem och lite roligare grejer. Hur ska man lyckas med det då? Hur ska du få fler kvinnor att köpa? Chelsea boots, Aaron Williams logg säljer mycket sånt liksom. Men alltså, hur behöver man göra liksom andra typer av modeller eller funkar det att göra liksom förminskade herrskor eller hur ska man få dem att köpa även andra typer? Alltså jag tror fortfarande att tjejer går väldigt mycket på design, alltså det är det primära man går på. Men det är klart att kvinnor är också intresserade av att få just bra kvalitet och veta allting. Men vi ligger långt efter männen idag. Men är inte det där också? Absolut, det kom in med inspel. Det är att kvinnorna har en annan syn. En kille, han går alltså på uppdrag av frun och köper sig på klassiska skor som man kan ha på nästan allting. Och när som helst. Medan en tjej köper skor efter garderoben. Ja, men precis. Och där har du ju största problemet egentligen. Det är att göra en kvinnlig garderob, om man säger. För skor i alla fall, man säger en dansk skor ska kosta från 3000. Så kombinera det ihop med en garderob som du kanske köper på billigast möjliga och köper en skos med så dyr som du kanske bara kan ha en gång då, som man säger. Ja, för det är
För jag kan ju se att här skorna är ju tämligen tidlösa. Mm. Alltså du kan ju ha samma, alltså det är tidlöst skulle jag säga. Fast det är ändå väldigt mycket mode i faktum med färg och sådär. Men på damsidan ser jag kan inte tänka mig något varumärke där som är tidlöst, som har den här kvalitetstänket. Jag kan inte se något, jag kan inte komma på något idag. Mm. Men vi kan ju säga, ni har ju faktiskt börjat, nu tar du Anders Björkman som jobbar på Björkmans skomakeri. Ni har ju tagit in en hel del damskor nu från baken bland annat i Sverige. Ja. Hur har ni, vad har ni sett för respons på det? Ja, nu är alltså såg för när de står, alltså killar kan direkt röra saker, men nu har jag sett det för det gör jag också. De bara, men vilka skor då? Liksom så här. Och jätteimponerad över att det finns damskor. Alltså förut har vi sett att tillverka damskor och sådana som kommer, som har kostymyrken. Där de ska ha en snygg sko. De vill inte ha en förminskad herrsko, de vill ha en damsko med lite hög klack på. Så vi har fram väster och gjort skor till dem, ska jag säga. Men då blir det bara ett par tag. Det blir ju inte en produktion. Så att det är problemet med ramarna där. Och som här vi har haft nu då, Micke pratar om, har varit pratat om hur man skjutsar skor och alltihopa. Det är inriktat på alla de här unga gentlemännen då som är intresserade. Och kanske byter slips och då vill de ha en annan färg på skorna. Men då bara hem och sätter sig i garderoben och putsar. Jag tror inte en tjej skulle göra det. Byta klänningar och hemma putsa en skor. Det är liksom inte, det är ett annat problem. Ja. Om vi tar, men om vi tittar på liksom besöken här idag så är det ju det som du själv nämner att det är 18-25-åringar. Så det är många yngre män. Liksom, så här. Det är ju den största gruppen personer som har varit här idag. Liksom. Det är ju egentligen folk som inte har så bra ekonomi, studenter eller så här, tidigt jobb och sådär. Som ändå väljer att lägga pengar på det. Men hur ska man då få den där kunden som fanns förut? De borde inte ha försvunnit, den där 45-åriga liksom, fast anställda, god inkomst. Liksom. Hur ska man få dem att fortsätta köpa den här typen av skor? Ja, det är att ta fram de produkterna och låta dem prova och känna och gå och liksom uppleva. För att jag tror att vi män eller ja, som går från alltså min generation, vi växte upp på 70-80-talet och Bruce Springsteen och Levi's 501 och Sebago och Adidas Stan Smith och liksom det var liksom toppen och mina jämbördiga då de stannar på Timberland eller på Lloyd eller på Echo och liksom det är jävligt bra och det är bra liksom skor och så men tills man har provat något annat sen om det är Loke eller Crockett eller Intelligent eller vad det spelar ingen roll men är det handgjort och ramsytt och liksom det kommer upp och man får inte, som i lumpen lite, nu går ju inte killar i lumpen, men man får en känsla för det och det är samma sak med kvinnor. Vi har lanserat nu ett damkoncept och vi har pumps för 4000 kronor och de kvinnor som provat dem och säger herregud, jag har aldrig gått till högklackat men jag kan ju ha det nu. Så det handlar igen då hur bakapperna är formade, hur lästen är gjord, hur, alltså det är produkten, it comes back to the product. Mm. Vi har varit inne lite på det, men vad internet och sociala medier och så, liksom, vad har de för betydelse att sprida intresse och kunskap och så när det gäller den här typen av skolan? Det var ett jätteintresse, det märker man ju dagligen. Alltså jag har ett Instagram-konto som jag kör och bara där märker jag ju dagligen. Där ligger upp allt som nya produkter, nya skor. Det är egentligen det enda jag gör. Rent medialt. Inga reklamer, ingenting. Men jag har jäkligt mycket tillbaks på det. Det är enkelt, smidigt, billigt sätt att göra det på. Vad säger du? Sociala medier? Ja, alltså vi gör ju det från vårt företags sida. Så att säga. Använder vi alla olika medier. Och det är ju liksom en stor hjälp för alla. Men jag vill gå in på lite det och få mera, eller större andel folk som kan. Där ser jag att det blir mycket vårt jobb i butik. I slaget i butiken att få kunderna att prova ett par kvalitetsskor. Man har aldrig gått på liksom, ja, andra varumärken som inte har den här kalibern. Men jag tror med att ja, berättar man lite och de personer frågar på skor och fokus. Liksom. Sen kommer ju många tillbaka. Men första köpet brukar det vara lättare. Ja men precis. Ja. Men om man tar, när det gäller liksom ny teknik och sådär, finns det några vägar med ny teknik eller
olika vägar som inte används idag som ni ser liksom kan komma att bli viktigare i framtiden? Ja, så det finns att man kan jämföra med de här vi pratade om innan, de här som slipar knivar på nätet. Du kan få hem en sån här låda och så lägger de ner dina köksknivar och så skickar de den till någon och så står de och slipar dem. De omsätter någon sån här 17 miljoner eller någonting. Alltså slipa knivar för dig. Gubbe som kör runt och har den här sten på cykeln liksom. Och sen kan man liksom cykla runt. Att du kan ta sådana gamla yrken och föra in dem i nutiden med nätet, med Instagram och alla de här Facebook-plattorna och det här heter. Där, det ser jag ju som att då kan gamla yrket blomstra och kan få logistik i det. Så visar att precis som pratar om det. Varför skulle du inte kunna skicka dina skor och få dem patinerade någonstans? Det är folk som har börjat med detta. Du skickar in dem och så kan du då beskriva vad de patinerar. Varför inte skicka dem till en skomakare ja, någonstans som kan reparera dem och skicka hem dem? Vi skomakare ihop med hela handeln kan få den logistiken att fungera. Att komma ut och köpa en skog för 5-6 000 så vill du inte kasta den efter 2 år för klacken upp sig. Då funkar det ju inte. Så att den här verksamheten är beroende av att det finns en service till skorna. Men om du inte köpt en skog för 6 000 och slängt den efter 3 år, då spricker hela idén. Då måste du gå och få den reparera, så att man trycker på den här kombinationen. Och det jag tror sociala medier kan göra väldigt mycket, det är att man kan visa att de här skorna görs i England av Pelle, Kalle och Nisse. Skinnen kommer från Frödenberg, de garvas där. Om du då flyttar och gör en dokumentär om hur skor tillverkas i Asien till exempel. Vem gör de där? Hur ser garvningsindustrin ut där? Att man även utifrån ett mänskligt perspektiv på de sociala medierna beskriver varför man inte ska köpa en sko för 399 som är gjort av ett barn i Bangladesh och sen gå ut och lägga 30 spänn i den jävla Rädda Barnen bussen. Utan man borde kanske börja tänka så för gång de tankarna. Men jag tyckte det var fantastiskt just av alla er som är på sociala medier. Jag har ju knappt in mig så jag kan inte. Där har ledbranschen också en läxa att göra, för att om du går med IKEA eller om du går med möbelaffärer i en finsoffa, det är väldigt få konsumenter som frågar hur bussen kommer. Och det är ändå kanske ett djur eller två som ligger i soffa. Och det tycker jag läderindustrin. Och läderindustrin är på väg att ta mycket större ansvar kring spårbarheten. Så det är bra. Ja, de europeiska garverierna har ju lagt ner därför det är så hårda krav på hur du garvar i Europa. Så skickar man dem till garverierna till Indien eller Asien någonstans. Det är ju samma jord, det är samma skit som har skjutits på ett annat ställe. Men det är ju ändå här liksom. Att få fokus på det. Det stora problemet i vår bank är ju att få tag i kvalitetsskinnen. Det är egentligen bara 3-4 företag som får köpa de bästa skinnen. Ta Horwins korvan till exempel. Prova att köpa ett korvanskinn om du kan. Det går inte. Det är 3 som får köpa dem, man säljer dem inte. Och då ska det ju, tycker jag, komma liknande garverier som ligger vid sidan om ett slakteri som garvar vegetabiliskt och som då följer en process som är rimlig. Inte bara, jag har blivit miljökämpig och säger det att ni tycker det är lite smålustigt. Vi i våra garverier, vi har liksom, från Tänsjö till Balkan, liksom, det är 60 kilometers radie från slakteri till tänderi. Och det är väldigt bra. Då slipper man konserveringsmedel och man får ursprunget på köpet. Men det är som du säger, det är en bristvara. För det är det som är hur man pratar om att liksom den här bra läderkvaliteten som finns på den här typen av skor. Alltså det är bristvara, det kommer alltså redan nu så ser man ju prisökningar varje år. Alltså, säg då om ett par av de här, alltså om era skor kostar 2000 kronor mer om några år. Liksom, så här, hur ska man få folk att fortsätta välja den här typen av skor? När det är ännu dyrare. Reparera. Där har du ju en stor punkt, att många idag vet ju inte vad skomakare kan göra. Att vi har ju en hel del generation som inte har vanan att gå och reparera. Då behöver vi få veta att när man köper en bra konserverad skor, då kan jag gå och få den lagad. För många tittar på prislappen och tänker kvalitet. Du kan ju få en skitskor för mycket pengar också. Bara att det står ett märke i det. Men får man liksom kunden att det här, vi har ju en skala människor här som vet att det går att laga ungefär vad man kan göra med en skor. Och vad en skor man kan göra. Får man tillbaka den kulturen, då blir det, kommer också lite hand i hand. Och det Micke var inne på. Lite som du säger Micke, det är 18 till, jag skulle vilja höja gränsen lite till 35 kanske, men sen är det förlorad. Ja. Alltså,
Och det är de 18-35, det är de som är liksom lite, ja, lite in i den här kretsen, där man säger. Mm. Och de smittar av sig till gruppen. Så det är inte den stora allmänheten. Men i Sverige är det en stor människor som är medveten. Det är långt kvar. Vad är frågan? Det är faktiskt, nej, och det är på gång mer och mer, även vi som samlad grupp skomakare, att marknadsför oss gemensamt via sociala medier. Så det, vi är, det tar lite tid för oss, det är vi ganska gammal skara. Det är en gammal far där, visst är det. Det är väldigt möjlighet att berätta, ja, och det är bra väg in i det. Det handlar om, jag kan se kostan, jag kan se jordbruksprodukter. Ja. Det är alltså att tänka lite jordbruk. Och det är möbler, det är kläder, det är skor, det går tillbaka. Allt som är nylon eller som är konstmaterial, det är ingen jordbruksprodukt. Ska vi leva bra och ha det gott, då är det trä, det är bomull, det är ull, det är siden, det är läder, det är naturprodukter. Det är väldigt enkelt. Det är ett vansinnigt mycket snyggare Instagram-konto, ja, än liksom nylon. Ja. Anders, skulle du... Dennis var inne på det här, nu har vi också kommit in på det här med miljö. Vi har ju fått nu genom Sveriges skomakarmästarförbund, vi som är medlemmar där i, har blivit erbjudna, eller inte erbjudna, vi har blivit dröftade till att bli miljöcertifierade. Det är alltså Avfall Sverige i lag med Håll Sverige Ren och i slutändan någonting som kallas för miljönären. Som nu går ut på brett och på internet med att tala om att vi skomakare, vi har ju naturligt sätt att vara miljökämpare egentligen. Det har ju varit det egentligen utan att veta om det. Men nu har det blivit uppmärksammat genom den här Avfall Sverige. Så att nu kommer vi som är med i förbundet, vi kommer att bli upplagda på deras hemsida som en miljöcertifierad. Är det här något du kommer liksom jobba med i butikerna och liksom? Nej, det blir butiker också tror jag. Men som det är nu så ligger det på kommunerna att göra certifieringen. I Stockholm, Göteborg, hur är ni och ses i Skåne? Har du kommit dit där? Alltså jag läser inte mina mejl så jag har inte fått det. De har inte ringt Mikael Samir. Ringer de inte, jag till mig. Vi får ringa en annan skomakare. Ja, det. Men alltså, det kommer då att certifieras då genom kommunerna. Att de går ut och talar om vilka butiker som är certifierade. Och det kommer att vara det här, jag tror ledorden är att spara, låna, reparera. Och det är ju en grej som kommer. Ja, jag måste, ni skor alla skomakare här. Ni ser inga liksom, eller har några samarbeten med en lokal skoaffär där skoaffären liksom kan sälja en sko och säga det är gratis service i 2 år eller någonting. Och ni har en deal på det. För att antingen blir ni skoaffärer eller så alltså, blir det en sån corporation eller så kommer skofackhandeln läggas ner. Det är som jag ser det. Man måste se hela servicepaketet där som en bilhandlare. Man går dit med sin alltså, vi har ju reparationerna från alla skor. Vi har ju en liten stad, vi är dit. Och de som gör någonting med skor eller kläder och sånt, så är det sånt vi kan hjälpa med, då gör vi det. Så det har vi ju så. Men oftast kommer skohandlaren när han har problem med en kund kommer och klagar, så springer han in och ska fixa det. Alltså, istället för att ha ett mer transparent och liksom att det är via det. Att jag sitter i Tyskland, en del skoaffärer, de har ett skomakeri i källaren eller i anslutning som separat, men det är väldigt käckt. Så man kan ha ett café och skapa en sån här större destination. Men våra skohandlare, de är mer så att när de får problem, då söker de. Ja, och sen säljer de kanske mer typ av produkter som inte liksom, som är en sprutad sula eller som är sneakers eller det, alltså ja, vi tar en skoaffär, det är Gabo eller Eko och Riker och Vagabond och liksom så har du liksom 70% avsättning. Det kan man bara titta på allmänna reklamationsnämnden. Där. Jag tror
inte det så mycket rundsida skor där, men däremot är det mycket sneakers. Det är lite upp till skohandlaren också, att ha en kontakt i så fall. Vi gör, vi gör ju jäkligt mycket sådana reflektioner åt flera företag, men det är många, det är ingenting vi står och gör gratis. Nej, nej, självklart, men det ska det inte vara, men det är kulturen här. Det är olika kulturer som krockar här, som är, och det är den kulturen som är här, är den rätta och den som gäller för framtiden. Jag tycker inte den hållbara. Ja, den hållbara! Den behöver man inte krocka. Jag stod på NK igår och pratade med alla era säljare, 35 ungdomar, liksom, de flesta ungdomar, någon i min ålder. Och pratade om hur man putsar skor och hur man tvättar. Ett sånt enormt intresse. Ja. Och det är ju, jag vill säga att det är en väldigt, väldigt fin skolaffär idag. Många bra märken, hög nivå, och de vill utbilda sin personal. Och om då NK har en välutbildad 35 man, där är 35 duktiga skomakare i Sverige, ungefär vad det är. Där har de på en avdelning på NK. Tänk om de kan bli ambassadörer för hur du sköter skor. Alltså, ni vill ju sälja bra skor, ni vill sälja bra skokräm. Jag menar inte att det ska vara skomakeri på NK. Om du skulle i princip kunna göra så att alla bra märken har ju en service. Så du skulle kunna lämna in ett par Loke eller Pocket Rose eller vad det nu är för någonting till din skohandlare som skickas till fabriken. Du menar att du har en logistik för det. Så kan fabriken göra helbottningar och byta ränder och de här lite tunga jobben som kanske inte skomakaren klarar av. Och sen kan du sköta dina skor med klackningar och bakfoder och klistra in och sulor och ska vi säga, mer vanliga jobb på hemmamarknaden. Men att man är tydlig med att de bra fabrikerna har en service. Ja, vi gör det, vi har startat det, det är jättepopulärt. Jag har ju tänkt, men om du skickar en sko till Kini, får du tillbaka skon efter 3-4 veckor och så är den som ny. Ibland när jag öppnar skon och när jag får tillbaka, så har de beställt den. Och så blir det en gammal sko liksom. De sätter näst i, de blöter upp den, byter ränder och bort dem. Alltså, det gör samma jobb och det är liksom det som du säger, och intresset växer lite. Ja, men skulle man då få med handen på det, att de blir ett komplement till skomakarna och att man reparerar mer? Alltså, samtidigt så får du inte nya skomakare om du inte gör ja, ja, men det, alltså vi är alltså det där kan vi ta en separat skola. Ja. Man måste säga, får man bara igång tänket att man reparerar skor, så man behöver inte du göra alla, du kan ju inte göra alla. Nej, men alltså, de kan göra mycket. Ja, men jag menar att de ska skicka. Vi är ju ett folk som ska jobba igen. Ja, det är ju. Nej, men jag menar, ju fler anställda skor du säljer, ju mer ställer du reparerar på, ju bättre reparationer du gör, ju bättre blir det för alla. Jag tror absolut inte på att Marcus ska göra alla reparationer i hela Sverige. Det gör jag. Marcus tror det. Men det är väl att det kan ju komma, det kan liksom bli fler skomakare. Vi får, det är ju en skomakare i skolan, men så vi får liksom lite nytt färskt blod in i arbetet. För att vi är inte, för oss är det kul att jobba med en kvalitetsskor för slutresultatet. Men om vi då, vi bara ska göra de lättare jobben och bara att ta skräddskorna så blir det inte någon viss skomakare. Där kan jag ju se ett problem med hur rekryteringen har varit i skomakaryrket. Alltså, står du och jobbar med skitskor varje dag så är det inte kul. Nej, men det vet ju både du och jag, går in i riktigt schysst olja, ska göra en hel bottning eller någonting, då är det faktiskt jäkligt kul. Det är någon som kommer och är rädd om. Jag håller med dig där. Jag tycker att det är ett problem på hemmaplan. Självklart ska man kunna skicka det till fabriken, men så långt vi kan ska vi hålla det på hemmaplan. Ja, jag tycker att man ska ha det som en kombination. Det kan bli lite tekniskt, men till exempel när man har sulat om en sko 4-5 år så har man ju tuggat randen i avlappan. Hur många skomakar vill sätta sig och byta ränderna? Vi som har mest av brev och gesällbrev kan det. Vill ni göra det? Kan ni ta betalt? Ja, jag vill. Skicka dem till oss. Perfekt. Jag skickar alla randbyten. Ja, men då har ni ett kontrakt. Ja, det är ju business alltså. Ja, det är en fråga. Ja, alltså. Diskussionen har ju ändå, ska ju ändå handla om hur man kan få folk att köpa mer kvalitetsskor. Och det känns som att mycket av kvalitetsskordebatten handlar ändå om män. Ja. Och jag tycker ändå att om man nu ska, om ämnet ska vara att få folk att köpa mer kvalitetsskor, så finns det ju liksom 50% av befolkningen som trots allt inte har kvalitetsskor. Jag har en sambo. Hon lägger 700 euro på en jävla Prada-doja. Och när man får hem den och känner på lädret så är den, det är alltså ett ganska dåligt läder förhållandevis med hon betalar för pris. Och spontant så är det så att jag har försökt få henne att säga, kolla på de här tillverkarna. Och det finns någon tillverkare i England som heter Crockett & Jones och hon bara, vad är det? Jag fattar ingenting. Och så går man in på damkollektionen och så är det mer eller mindre någon tråkig brogdoja som ser ut som
någon gubbe liksom med väldigt små fötter har haft. Men alltså, hon vill ju inte ha det. Hon vill ju ha liksom en pump som är ganska, som kanske inte ens funkar ansikt, men ändå liksom en kvalitets i ovanlädret och i sulan som ändå kan ha väldigt länge. För att jag känner spontant att när hon lägger 7000 kronor så lägger hon kanske 3-4 000 kronor på märket. Och sen så blir det liksom materialen är värdelösa och det håller kanske ens som och så vidare. Så om man nu ska få folk att köpa kvalitetsskor så ska man kanske ändå få den här materialmedvetenheten. Okej, man kanske inte kan få ansikt för det bygger ju då en sula som kanske inte alla kvinnor är intresserade av. Men ändå få den här materialmedvetenheten så man kan få en omsulning och ändå kunna ha ett par skor mer än en säsong. Och det, den diskussionen, den medvetenheten finns överhuvudtaget inte idag. Det är väldigt liksom mansfixerat det här med att man kan ha en låg sko så kan man byta sin sula och det är ju fantastiskt för mig som en man. Då. Men för en kvinna så finns det liksom ingenstans att vända sig om. Utan det är, man går till NK och så finns det Prada och så finns det Tom Ford och etc. etc. Men alla är ju liksom, du lägger ut mycket, mycket mer pengar än vad du får för priset. Absolut, så är det. I många fall i alla fall. Inte alla, men i många fall så är det så att du betalar väldigt mycket för varumärket. Ja. Många jobbar ju också med kvalitet, ska jag säga. Men då är det mycket att de gör en sko, schysst kvalitet, absolut. Designen, ja men det är det rätta och priset är väldigt högt. Mm. Och du kan ha den i kanske ett år, en säsong. Så det finns, jag ser ett glapp i marknaden på det vi pratar om här. Alltså kvalitet, men det måste ju fortfarande modernt och aktuellt. Ja, precis. Jag säger för här skorna är ju lättare för det är mer tidlöst över tid. Tjejer är ju mer, det är ju mer trender. Det är så tåformerna i säsongens tåform, klackar och så vidare. Alltså, förlåt, men det finns ju modeller på bra skorna som är väldigt tidiga. Ballerinas skorna. Ja, ballerinas skorna. Mormor och kängen till exempel. Jag har inte en enda kvinnkompis som inte har mormor och kängen. Men var köper man dem? Har du beskrivit mormorsängar för de som inte... Det har hon visat sig lite mindre modell. Men på klassiska svarta punkt bara. Mm. Liksom bara i ett det... bra kvalitet som håller för ja, men det är ballerina som man gör om. Herregud. Ja. Ja. Men de finns de produkterna. Men det är en väldigt begränsad tillgång på produktion. För de som kan göra dem, de är plus 55, plus 60. Dior, Yves Saint Laurent och det gänget, när de har köpt sina skor så finns det inte kapacitet för någon annan. Och de som köper skorna, de vill att det ska stå Dior i kursen. Så har det varit historiskt. Det kommer att förändras. Men kvinnorna kanske ligger 10-15 år efter männen här. Marcus, det stora problemet här tror jag är att det är fortfarande så stor, mycket högre omsättning på en damskogarderob än det på en herrskogarderob. Och det vet tillverkarna om och de kommer aldrig tillverka någonting som inte tror att de kan sälja. Eller skapa behov. Ja, precis. Men jag menar behovet. Jag tror inte att de stora modehusen och stora märkena, jag tror inte att de kommer ta en sån ansvarsfull roll och tänka nu ska vi fostra våra kunder så de tillverkar skor som de inte vill köpa i 5 år för att de tvingar det till slut. De kommer hela tiden anpassa sig till. Ja, men det behöver komma från ett annat håll, för så är det ju ofta. Liksom. Det är inte sällan modehusen som är drivande när det gäller den här typen av... Nej, precis. För modehusen bryr sig inte om de andra klienterna heller. Utan de kan ju ut en massa jävla värdelösa dojer också. Amanda? Jag kan inte, det som du beskriver min sambo, kan jag helt förutom jag får inte köpa skor på dig själv. Jag kan helt enkelt säga så här liksom att Jesper har försökt konvertera mig under ett antal år och jag har, som du sa när jag tänkte på honom, att jag har lite tjänstebuss, jag har lite jobb för och sådär som jag hittat, men i lågskorna går jag vet. Där stannar jag precis det här att det är här skor, lite små. Du får komma och hälsa på så blir du lika så kan du fixa. Ja men det är, jag löser det.
fel från någon som inte alls är inne i skovärlden egentligen. Men jag ser ett problem i det vi pratar om. Vi pratar om kvinnor, jag ser en möjlighet också. Problemet är att om vi pratar hållbarhet och den här ekologiska biten och sånt där, det tilltalar ju tror jag främst kvinnor som inte har råd att köpa den här sortens skor. De kvinnor då som har råd att köpa den här sortens skor, de köper ju större utsträckning då märkesskorna och vill se. Sen tror jag i och för sig att det där håller på att förändras under tiden för det. Att även då de här rikare konsumenterna kommer tänka att hållbarhet stämmer. Men den andra biten är lite jättespännande. Min äldsta dotter har börjat gå rida. När tjejerna rider så tar de hand om hästarna, men det som blir väldigt viktigt efteråt, de tar sadlarna, de tar betsen, de ska ha lädertvålar, de tar hand om det här och de putsar det på ett sätt så som de går på att putsa skorna. Och kängorna kanske? Ja, oftast har de faktiskt gummiskor. Ja, ja, det kommer jag kanske se när det här ska vara. Det finns ändå en vana bland väldigt mycket tjejer att ta hand om läder och jobba med läder. Och det finns väl en möjlighet kanske att jobba vidare. Nästa plan är alltså eftersatta det. Så det där man får sig själva, det är långt, långt bättre. Vi får in dem ibland, jag brukar be dem att åka hem med hästen. För de kommer in där ett steg för vilket. Nu gör jag dagligen med dem. Alltså, jag tar sig emot skitstövlar om det är minsta skit på dem. Då kan de åka hem och skita. Jag har ingen skitstövlar för att jag är en skomaker. Det är, nej men allvar, man blir förbannad. Ja, det är rent, ja. Rent illa ställt. Ja. Men en sak med det här med skor och försäljare. Micke har lärt dem att putsa skor nu. Jag vet att vi också var ute på lite sånt här när vi hade firman i Örebro. Då var vi på Skolett bland annat och tänkte vi skulle försöka hjälpa dem. För att de ville ha hjälp med just att hur de tacklar när en kund kommer in med en reklamation och lite allt möjligt sånt där. Och det gjorde vi. Men nästa gång vi kom in, då var de borta. Då har de bytt personal helt och hållet. Det måste ju vara ett otroligt problem. Ja, men det är det jag berörde i början. Att där måste vi vara David Mission och liksom. Det kommer alltid vara omsättning på personal, alltid. Men vi har ju en viss andel är ganska väldigt stabil hos oss. Och utse ambassadörer och se till att de hela tiden utbildar kommande personal. För vi kan aldrig hålla alla våra, vad det är, 200 kanske, passioner. Utan liksom det gäller att vi är duktiga på att utse ambassadörer och se till att de hela tiden är fullmatade med det senaste och bästa utbildningen som sedan de får föra vidare. Men det måste så det är absolut det är en mission som vi har, absolut. Det och det hänger också ihop med att informera kunden och vikten av att köpa det här, de här skorna. Så att det är liksom det. Helle? Ja, jag hörde det där precis här. Det är jättekul att höra för just det här problemet. Många i skohandeln som vi pratade om tidigare inte alls kan hemskötsa om skor. Så det är jättekul att höra att det är någon som satsar på det. Men tillbaka till lite det vi var tidigare om det här med och fina damskor och små herrskor är ett stort problem där att Sverige ligger väldigt långt framför länder utanför oss. England är ju ett land som har börjat få upp ögonen för damskor, men det har väntat några år till de har smält. Och det är liksom låt vi vill ens göra damskorna. Filip över och sen så börjar jag i England. Ja, över till loppfabriken och medan säga vad jag tyckte och tänkte. Och det var lite låg stämning. Och det var ju problem att när vi började ha damskor i katalogerna och i butikerna i London, absolut, så kom det in kunder som har köpt lågskor i 20 år och säger nej, det här är ett tjejmärke, då vill inte jag ha. Så England som här i Sverige så är det tvärtom att vi försöker packa på liksom. Det är väldigt jämlika. Ja, det tog oss 5 år kanske innan vi fick lov att göra damskor till exempel, för de förstod inte varför det skulle fungera. Alltså jag tror än en gång, jag tror att det på något sätt, man gör sig en otjänst att säga att liksom, kvinnor och män på något sätt är olika. Jag tror att det handlar mer om att om jag som man går ner på stan så kan jag gå till exempel Acne eller Y-Red och få en liksom, fashion-sko för jättemycket pengar. Relativt dålig kvalitet. Men jag har också möjligheten att gå till den här kvalitetsskotillverkaren som gör en traditionell sko. Men en kvinna har inte den möjligheten. Utan de har den här, de blir dels då det här med att de, nu är det så här de. Ursäkta mig om jag har fel, det låter ju väldigt så här, men rätta mig om jag har fel, såklart. Men så man läser ju tidningar och det man ska vara hitskor och allt det här. Men om man liksom vill gå utanför det, då finns det inga.
utan det är det som bjuds. Och då får man liksom lägga massa pengar på ett label i slutändan som gör att man inte får, i mitt perspektiv i alla fall, det man betalar för. Och där, så endimensionellt är det inte för en man, utan man har möjligheten att välja, men för en kvinna så är det som bjuds när man går ner på NK, och så finns det som finns där på NK-skor, och det är jättevackra skor såklart, men i mitt perspektiv, det priset du betalar är absolut inte liksom det som du får. Så vi kan konstatera att det finns ett hål på marknaden? Det finns ett hål på marknaden. Om man nu än en gång ska ta tillbaka det till man ska få folk att köpa mer kvalitetsskor, så är ju den outnyttjade marknaden, det är ändå kvinnor. Och jag känner än en gång en frustration, men min sambo liksom så här, jag ska lägga ut de här pengarna på. Min sambo köper inte skor på 700 euro. Jag kan säga det. Det var ett exempel. Hon var ute och googlade igår och rev sitt hår för att hon hade inte pengar. 300 euro kanske. Men det är fortfarande så att de skorna är kanske värda 100 euro. Jörgen. Jag har en blåstillverkare som heter Nina Heino. Som jag gör väldigt bra skor. Men det är så limmade bort. Det gör 2000 kronor. Kan man sula om den ett ändå, och sen exempelvis om man skulle lägga på en gummi, ja, tar jag bort mig själv, men det är på en gummi här från scratch istället för den här plastmärken som alltid ligger på. Det skulle jag tro, skulle jag säga, att det är otroligt bra alltså. Att man inte behöver gå lämna in en diskomaker efter två veckor. Nej, så får jag säga, precis som inte gick med honom här, det ska vara hagare, hela hagare, så måste jag säga att jag känner en otrolig frustration i att det, nej men det finns, precis som du säger, det finns, jag vet inte vilken affär jag skulle kunna gå och köpa på mamma skor, och, men sen också att det kanske är lite konservativt hur man marknadsför damskor, och om man då skulle marknadsföra. Till exempel så är det ganska enkelt att kontakta Ebba Masydov eller Emilia Deforest. Till exempel skulle de som är kvinnor som är otroligt starka och har väldigt mycket att säga till dem, skulle de liksom bli introducerade till det här? För de har ett miljötänk, för de talar om skinnjackor och annat. Men om man skulle introducera skorna för dem så tror jag att det skulle absolut... Vi har ju Blanken som är uppe i hållet. Jag tror det handlar om att man måste våga börja. Precis som Micke var en av de första som började med ansida skor i Sverige. Hade inte varit utan er så hade det kanske inte varit som det är idag. Och på den banan är det. Vi måste börja som med damskor också. Det finns damskor tillverkare som gör ansida damskor, klackskor. Ja. Ja, vi har ju kört på dam sett väldigt bra. Och det är, men det är ju ganska redan hejt dans från här. Det är ett stort kliv att våga. Vi tillverkar 300 000 par kravatskor limmade och vi sular om dem. Vi tar bort sulan, vi smackar på en ny. Vi gör det. Vi ser till att vi har väldigt bra skinn i våra skor och att de håller länge och invändiga förstärkningar och alltihopa. Att ramsömnad och dörksömnad och alltihopa, det är alltså teknologier som kommer från 100-150 år sedan, för att det fanns inga klister. Idag så finns det vattenbaserade miljövänliga klister som är jättebra. Man använder även klisterpinning i de flesta skorna. Och det är mer att när vi pratar om skor och skotillverkning så är det som att göra vin. En vinmakare kan aldrig göra ett bra vin om man inte har gamla vinstockar eller en kunnig, gammal, skillfull personal. Och en skofabrik i Kina eller Kambodja eller Bangladesh, de har inte många år på nacken, men en skofabrik i Europa, tyvärr har vi inte många kvar, eller vi har inga kvar i Sverige så. Och i Kumla, där har vi försökt kämpa och kämpa, och nu har vi den här lilla produktionen igång. Där är medelåldern 68 år kan man säga, om man slår ihop Bernt och Anders och Peter och lite yngre. Men alltså, det är ett problem. Och ibland blir det så i sådana här forum väldigt mycket ramsytt och durksytt och sytt och sytt och sytt. Och liksom, det finns bra klistrade skor, utan det är hantverket som är viktigt.
och där då liksom sömnaden är en del av grejen. Och vi killar, vi kanske köper en bil för att det är den motorn med den insprutet, eller och vi köper något som är ramsigt. Men kvinnor, jag tror inte det liksom, det hänger på, det handlar om att göra skor som passar fötterna. Det, för att och det är väldigt viktigt lästen att ha en bra läst. Ja, men vi försöker göra det. Ja, det är det ni menar. Det behöver liksom inte vara ansikt. Det är någon sån här manligt fianteri att hålla på med. Det ska vara sytt och hålla på och så här. Det är bara liksom typiskt manligt nörderi. Alltså jag är den första att erkänna att jag har fallit för det. Men det jag pratar om är att ovanlädret kan vara en bra kvalitet som man liksom kan vårda i ett par säsonger utan att det faller ihop. Det är fnösk, det är liksom skinnhårt. Jag får säga lite, vänta. Det behöver liksom inte vara Goodwill eller hand. Det är sånt där, bara, min sambo till exempel, hon bara, vad är det här med strunt i det? För den kan ha den här. Ja, men du kan ha en säsong för att det är värdelöst läder. Ja, men okej, men släng på lite bra läder på. Och sen så kan man ha liksom en sula som åtminstone kanske går att ha en eller två säsonger, eller åtminstone tre. Så att det får lite valuta för pengar. Jag har jobbat i Kina och om man då tar en punkt som vi säljer väldigt många av, eller vi sålde väldigt många på 90-talet, då från Brossman i Dongguan. Det tar det liksom 45 minuter att göra en sån sko. Tar vi pump från några av världens bästa fabriker i Italien, så tar samma sko 8 timmar att göra. Jag tror fan att det är skillnad. Och det är samma sak med sneakers eller hälskor eller vad det är. Alltså lägger du 45-50 minuter, alltså max en timme tar en sån kinesisk masstillverkad sko att göra. Då är det fortfarande samma konstruktion med olika material. Ja, men det blir liksom som en skokartong du sätter på fötterna. Det finns ju inget, liksom, det är en påse du drar på dig, en socka. Det är en stormarknadsprodukt. Ja. Titta på barnskor idag. Vi ska faktiskt avrunda här för klockan är till och med över 6 här. Stort tack för alla frågor och inspirationer i publiken. Och stort tack till er som är här i publiken. Du ska jag simpa här? Nej, precis. Du ska trycka på någon sån här. Man måste få att jag funkar här. Det tog ett tag innan jag fattade vart man skulle gå. Så man kan bara stänga av. Ja, det är ett eget fönster. Här. Frukost. Där.